varmt välkomna till konferensen Allt ljus på arrangörerna. Nu är det dags, nu är den här dagen som vi har förberett. Och vi som har arbetat med den här dagen och som kommer vara med är mina kollegor som kan komma upp på scenen. Det är jag som heter Karin Stammarnäs, det är Helene Lindedal och Astrid Ekemo. Och vi har på ingång, han går genom lokalen, Nils Wiklander. Vi arbetar som konsulenter för arrangörsutveckling på Kultur i Väst, som är en av Västra Götalandsregionens kulturförvaltningar. Idag så är vi på Andra Lång, som är en ganska ny arrangör och arrangörslokalen har funnits sedan början av förra sommaren ungefär, så den har inte ett år på nacken. Och vi kommer vara i det här rummet under dagen. Vill man gå och ta lite luft så är det bara att kliva ut genom dörren, och toaletter finns en liten bit in i gången där. Vi kommer bryta för en fikapaus cirka klockan 3, och Improverket kommer medverka under dagen. Ni som kommer twittra finns det en hashtag för, som heter hashtag allt ljus. Och vi är också otroligt glada att vi har öppna kanalen här idag som bandar den här konferensen och kommer sända den lite senare. Och vi på Kultur i Väst kommer också få filer som vi kan lägga upp på vår hemsida. Och öppna kanalen är en ideell förening som finns i Göteborg, en så kallad public access-kanal. Den här konferensen är ett led i det arbete som vi har gjort 2013 och som har resulterat i den boken som ni nu har i era händer förhoppningsvis. Vi såg att det fanns ett behov att lyfta fram arrangörerna i kulturlivet, och vi kommer upprepa det här under dagen, men utan arrangörer så kan det kvitta vilken kvalitet som vi har på scenkonsten. För arrangörer, om vi inte har dem så kommer inte den nå någon publik. Och den här konferensens syfte är att stärka arrangörernas identitet. Och jag hoppas att ni under den här dagen och kanske efteråt tänker, ja men det var ju himla synd att de inte pratade om det där. Eller ja, fast i min verklighet så finns de här frågorna, och de är också väldigt viktiga. För det innebär att tankar, idéer och processer är igång kring arrangörerna. Och att det kommer genomsyra alla våras arbete i framtiden. För att inviga den här dagen så har vi bjudit in Staffan Rudén, som är kulturchef i Västra Götalandsregionen. Och jag välkomnar upp dig, Staffan, på scen, så får vi se vad du har i rockärmen. Tack så mycket för att jag fick komma, och fantastiskt att se så många här. Det är ju nu vi befinner oss mellan hägg och syren. Och ni som i alla fall är lite äldre har säkert hört den här lundaskomakaren som helt enkelt stängde sin skomakarverkstad när häggen slog ut, och sen var han ute och vandrade, lustvandrade till dess att syrenerna blommat över. Där jag har tänkt i 30 år att det ska jag också göra, men jag har ännu inte lyckats göra det. För det är ju också så att det är intensivare än någonsin med träffar och möten och festivaler och vad det är. Allt ljus på arrangörerna. Vi är ju vana vid att tända lamporna för att det ska bli skådespel, musik eller utställningar. I scenens ljus, och det är rätt. Igår i Skövde så tändes forskningens sökarlampa över vårt område. Några av er var säkert där. Vi har ett unikt projekt med ett italienskt forskningsteam som utifrån Pierluigi Saccos teori om kultur 1, 2 och 3.0. Den teorin säger ju att vi är inne i en ny era där kultur kommer bli ännu viktigare för tillväxt och utveckling i samhället. Och det kombineras också med en metod där man kan undersöka hur till exempel en arena kommunicerar
med andra verksamheter i närheten eller långt borta. Och utifrån det så kan man börja mäta om den här arenan bidrar till utveckling. Och den första de gjorde en sån här analys på, det var Venedig som ligger i delstaten provinsen Veneto. Och då säger man när man åskådliggör det här, att när det inte händer någonting då är det blått, och när det händer en massa saker så är det rött. Och Venedig som är ett världsturistmål, det var iskallt, blått. Det vill säga för provinsen Veneto så spelar egentligen inte arenan Venedig någon roll. Det är en enorm besöksapparat. Och det är naturligtvis oerhört välfungerande. Men allting som händer där, en stor ny fantastisk biennal eller vad det är, det tar man med sig därifrån. Det kanske leder till en spännande utställning på Akvarellmuseet. Eller här på vårt stadsmuseum, Konstmuseet i Göteborg. Men i provinsen Veneto händer ingenting. Det betyder ju inte att inte Venedig fortfarande är en fantastisk stad. Men man kan tro sådär. Det är klart att den bidrar till en massa utveckling och projekt och idéer i närområdet. Det gör den alltså inte. Och nu har vi gjort samma analys i Skaraborg och hoppas kunna utveckla det här, följa upp det och också se om vi nu ändrar lite på vårt sätt att arbeta. Kan vi få till stånd en bättre utveckling i vårt eget närområde? Och då tror jag arenorna är en sån viktig not som man ska ha med sig i sånt här nätverk. Och då kan man ju diskutera, drar den här arenan till sig de som bara för därifrån med allt spännande som har hänt, så att det är utsålt, jättebra, men det spelar egentligen ingen roll för oss ur den synpunkten sett. Eller bidrar den här arenan som kanske inte är lika tjusig utåt, kanske inte har marmorentré, utan är en arena, en källarlokal. Det är kanske den som är den verkliga utvecklingsnoden. Det kan ni ha med bakom örat, tycker jag, när ni lyssnar idag och diskuterar idag arenornas potential och värde. För det betyder att vi får ännu mer kunskap om hur vi kan bygga kultur och struktur i framtiden. En som ska bidra till detta, det är den nya chefen för Kultur i Väst, tillförordnat för ett år framåt. Och så jag tänkte att ni också bara skulle få en kort presentation av Magnus Bäckström. Välkommen upp. Ja, vad bra. Tack. Magnus Bäckström heter jag alltså, och jag är jätteglad för att vara här i den här delen av landet. Ni kanske hör att det klingar lite dalskt i min sång här från scenen. Jag kommer från Dalarna och via Uppsala och har nu sedan i måndags landat här i den här regionen. Och det är jättespännande, och naturligtvis, ni förstår, med bara några dagar i ryggen så är det väldigt, väldigt omtumlande, men väldigt inspirerande och fascinerande och på alla sätt spännande, positivt, inte minst den här dagen och det här fokuset på arrangörerna. För jag är nämligen, alltså jag är, min bakgrund är musikanten, spelmannen och musikanten och artisten som har stått på scen, för att efter en period i mitt liv då kliva ner från scenen och bli arrangör. Och det har jag sysslat med i massor med år och känner liksom kraften i och kreativiteten och vad ska jag säga, utmaningarna i arrangörskapet. Men och har varit väldigt lycklig och glad som arrangör, men samtidigt också väldigt provocerad av arrangörens att arrangören kanske inte finns i medvetandet. Och inte bara saknas i medvetandet, utan saknas kanske också i strukturer, i samhällsstrukturer, bidragsstrukturer etc. etc. Så att det som vi står inför nu och det temat, den här trycksaken som ni har fått, den är en upprättelse, en cred för alla arrangörer. Och jag hoppas verkligen att ni
tar er tid sen att läsa igenom det här. Jag ska säga att jag fick den på förmiddagen, har börjat läsa här och känner att det här är en fantastisk skrift och en fantastisk styrka för arrangören att få denna i handen. Så läs detta, ta med er dagen och sen fortsätt arrangera, och vi hjälper till och vi stöder på alla sätt och vis. Jag tror att det kanske är arrangörernas era som väntar närmast nu. Okej, tack ska ni ha.